och välkomna. Idag så ska vi göra en pastarätt på bara 4 ingredienser. Och det är såklart carbonaran som jag pratar om. Den här svartpepparstinnade pastan som är så god och så enkel att göra. Och idag så ska jag visa er hur jag gör den. Här har jag guanciale som är griskind som har rimmats och torkats och som jag tycker är väldigt, väldigt gott att ha i carbonara. Men man kan också ha annat. Man kan ha pancetta som är magen och sen behandla på samma sätt som griskind. Eller bacon. Och vill man göra ett vegetariskt alternativ så tycker jag att ostronskivling funkar utmärkt. Det jag gör är att börja gå ner med guanciale i en kall panna. För när guanciale innehåller mycket fett så du behöver inte ha olivolja eller smör eller något annat i den här pastan. I min carbonara så har jag ingen vispgrädde. För vispgrädde, ja, alltså det är nästan bannlyst i Italien. Och det som gör den krämig ändå, det är äggulan, osten och pastavattnet. Att det är det som skapar en härlig emulsion som gör det krämigt och gott och ljuvligt och allt det där. Ja, vilken ost ska man egentligen ha i en carbonara? Det är en mycket bra fråga och det finns många som tycker olika. Jag gillar att ha en lagrad parmesanost i, alltså en parmigiano reggiano. Men originalet är egentligen med en pecorinoost, alltså en fårost från Rom. Pecorino romano, som det heter. Nu har fettet från guancialen smält och själva det som är köttet som är kvar har blivit krispigt och gott. Och det jag gör nu är att fiska upp det och lägga det på lite hushållspapper så att det får torka lite. Och sen så kommer det vara liksom det sista jag gör är att vända ner den här krispiga guancialen. Här har vi guancialen. Jag ska också hälla upp fettet från som är kvar här i grytan i ett litet glas och ställa åt sidan. För det kommer jag dels använda till att blanda med osten och äggen. Och sen dels också till att smaksätta pastan med på slutet. Och nu har jag guancialen klar. Jag har riven ost. Jag har äggulorna klara. Då är det dags att slänga ner pastan i grytan. Och sen koka den ungefär 6-7 minuter och 10. Nu ska vi prata om två viktiga saker när man gör carbonara. Ett. Knäck inte spagettin, för att då kommer det vara väldigt jobbigt att när man ska snurra den på gaffeln sen så är det helt omöjligt. Och då kommer man bara slabba en massa istället och det vill vi inte. Och nummer två är att vara lite restriktiv när det kommer till att salta vattnet i och med att guancialen är väldigt salt. Och därför måste man salta vattnet mindre än vad man gör när man gör andra pastatyper. Nu är det bara att blanda och så får man reglera konsistensen. Ibland så behöver man lite mer pastavatten om man upplever den som att den är lite för fast. Och skulle den vara liksom sakna krämighet, dra i lite mer ost och dra på lite värme tills liksom... För äggulan måste koagulera och det är det som är det trixiga när man gör carbonara. Nu är det inte mycket som återstår. Nu ska bara det i med rikligt med svartpeppar. Guancialen ska vändas i och sen ska det bara läggas upp på en tallrik och njutas in i munnen. Receptet, det hittar du på köket.se.